lite avhang. Ena stunden är jag jätte välfungerande och stabil och nästa så är jag liksom helt skräckslagen och förtvivlad. Det är väldigt bra, men inom skärningssal, men det har bara haft en psykakuten. Väldigt sjunko. Nej, men det är inte så enkelt. Det är enkelt. Om du tänker att det är enkelt, då blir det enkelt. Om du tänker nej, det är inte så lätt, det är inte så lätt. Jag liksom ser så här en liten flicka framför mig som bara... En dag helt plötsligt så sitter hon på ett flygplan på väg till ett helt annat ställe och hon bara, vad fan händer? Natas, June Lilla. Natas, du klarar det jävla ångest. Tänk dig musik eller bara sjunga. Jag orkar inte kämpa mera. Hur är det skulle du läggs i? Nej, absolut inte.